Under onsdagskvällen var det derby i Löberöd som tog emot Askeröd på Ölyckvallens B-plan där många klassiska matcher har spelats. Och det blev en match utav fotbollskaraktär där planen kanske inte var den allra bästa, avsluten var inte var de allra bästa, spelarna inte var de allra bästa, men publiken höll toppklass här, Team Axel Krona minsann, och många ultras från både hemmasektion och bortasektion. Dessutom en grill, fullständig toppklass med bra senap. Och mitt bland hundar och gamla kloka män fanns dessutom bollkallarna. Adam Nilsson, hur är det att vara bollkalla i den här matchen? Det är väldigt roligt. Jaså? Varför det? För att det är många jag känner som spelar. Mm-hmm. I Löberöd då? Och några i Askeröd också. Jaså? Vilka då? Deras mittfältare nummer 12. Vad tycker vi om de här killarna här på parkeringen som kör runt sina epa-traktorer då? De är lite större nu när vi tittar på matchen. Ja. Hur tycker du det sett ut första 20 här då? Det har sett ganska bra ut. Inga mål än, men det är roligt att titta på. Mm-hmm. Vad är det bästa med att vara bollkalle? Man får hjälpa till när folk försöker göra mål. Försöker? Ja. Är de bra på att skjuta bort bollar långt när de försöker träffa målet? Ja, tyvärr. Ja, ni får korv och läsk efter matcherna fortfarande, va? Det tror jag. Det är bra. Lycka till. Tack. Mål skulle det bli dock. I den 41 minuten gör Axel Andersson 0-1 för Askeröd på nick på hörna minsann. Bäst fram tills dess hade annars Dragan Velevski varit. Dragan Velevski, vad tycker du om den här Division 6-matchen så här långt? Ja, det ser bra ut. Kämpa på det lag. Svårt att spela på när det är mjuk och ojämn, men killarna vill i alla fall kämpa. Märker du att det är derby? Det är extra köttande och fula tag? Det är klart, det är mesta derby. De vill göra sitt bästa, speciellt deras första hemmamatch i level. Ja. Men jag tycker ändå de är rätt snälla mot dig i första 45. Ja, så snälla. Jag är så snäll mot dem också. Ja, okej. Okay. Du märker lite att jag är rutinerad domare också, så jag känner rätt många. Så det är, ja, men det är ingen någon som vill skada någon annan, så det är roligt att doma. I andra halvlek under elljuset kunde Oskar Sjöstrand med sin fina blåa tejp på båda sidor lår och ja, även på skorna tydligen steppa upp och hemmalaget lyckades också få in en kvittering minsann, och inte hur dåligt som helst utan på det här snygga sättet. Miau, Alexander Lundberg med dagens strut. Efter den drömstruten gjorde båda lagen var sitt mål och såg ut att bli 2-2, en ställning som präglades av underbar mellanskånsk derbykaraktärsfotboll med kämpa, slitande motlägg och konstiga läten. Hur som helst, i den 89:e matchminuten gör gästande Askeröd en specialare, får in en supporter på planen med 12 spelare och 2 bollar på planen. Förvirrar man så till den grad Löberes IF att ett avgörande kommer. Herregud vilket drama som avgjordes alltså i den 89:e matchminuten. Hjälte Anton Edvardsson. Joakim Jönsson efter en derbyseger i Löberöd med sitt Askeröd. Hur smakar det? Det smakar väldigt bra. Speciellt som målet kommer i 85 minuten och 3-2 målet. Jag tycker att vi egentligen dominerar matchen och ska avgjort den långt innan. Ja, det var en märklig match. Hur sammanfattar du? Den har ett derby. Matcher har ju oftast många ansikten. Och jag tycker vi lider mycket idag av att kommit från konstgräs, har egen konstgräsplan nu, att gå ut och spela på en gräsplan. Jag föredrar ju gräs många dagar i veckan, men just det här att första matchen på naturgräs, det känns och det märks hos spelarna. Men ni hade många bra lägen och skott som borde slutat i mål men blev till inkast till Löberöd istället. Ja, och vi har väl 2 stycken i ribban också. Hur tycker du annars har det sett ut inledningsvis här för er? Ja, vi fick ju vann första med 3-0 mot Gårdstånga Flyinge här hemma. Och det var en stabil seger. Det tog lite tid innan vi kom igång med lite anspänning med den. Premiärnerven, men sen tyckte jag att vi ägde den matchen. Hur ser du på fortsättningen?
Vi siktar väl på en toppplacering. Det gör vi sen. Får ni börja sätta chanserna då? Ja, det måste vi göra. Absolut, det har du alldeles rätt i. En hjälte var Fredrik Jensen, inte bara för Löberöd utan för fotbollen i stort, som fortsätter att kämpa ute på fotbollsplanen och efter matchen såg till att knäppa en god kall. Fredrik Jensen efter torsk 3-2 och en gammal bira efteråt. Hur känns kroppen? Ja, den har nog inte kommit igång riktigt, men jag kommer nog till att ha lite ont imorgon. Jag ska försöka övertala frugan att det är inte så farligt. Jag trodde du skulle stå i mål här. Ja, det var väl planen egentligen att vi skulle stå i mål, men vi tappade rätt så många spelare här i februari och de grävde fram min gamla tröja, så att jag tar ett tag och kör ute bäst kroppen tillåter det. Ja, hur mår kroppen egentligen? Vad har du för CV nu på skadelistan? Ja, CV:t är ju digert. Det är 2 korsbandsskador, det är en avsliten lårmuskel, det är en avsliten hälsena, det är lite knäsmoppar och led. Ja, det är så. Ändå har du samma löpsteg kvar, fast lite kortare. Det är lite kortare, där kommer inte lika många löpningar, men jag gör så gott jag kan. Är du som trumppinnar så här på kanten? Ja, precis. Det är, men man ser också att emellanåt så tar det slut bara. Hur känns det i kroppen efter 90 minuter och du sitter här i omklädningsrummet och pustar? Men på något vis känner jag ändå att vi har gjort en bra match. Vi gjorde en väldigt bra kämpainsats och jag tycker ändå att man har en form av njutning i kroppen. Även om det känns jävligt jobbigt så tycker jag ändå att vi gör en väldigt bra match. Det är något speciellt fint med en smärta efter en fotbollsmatch. Ja, men det är ju lite grann det. Du ska ju faktiskt inte komma upp planen och inte ha ont. För då har du inte gjort det du ska göra. Alltså, för du ska in och stångas, du ska göra 90 minuter hårt jobb. Och det är liksom ingenting att be för. Men du är 37 nu. Du kämpar och sliter, har ont och går på knäna. Och gör nästan allt för den här klubben. Vad är det som driver dig? Ja, men det är min kärlek. Dels till sporten som liksom har burit mig hela livet och sen är det klubben också som liksom, det är den jag har levt upp med. Här ute på planen har jag funnits hela mitt liv och jag kommer finnas där till det inte är något liv kvar. Men jag brinner så jävla mycket för det. Det bara är så.